13,96 i ett koordinatsystem delar koordinataxlarna planet i fyra kvadranter. Alltså första kvadrant är x är positiv och y är positiv. Andra kvadrant är x är negativ och y är positiv. Tredje kvadranten är bägge två. X och y är negativa. Fjärde kvadranten är det x är positiv men y är negativ. Jag har gått igenom i min genomgång om detta. Så det är bara en repetition. Linjen 1,5x plus by minus 6 är lika med 0 avgränsar tillsammans med koordinataxlarna en triangel i första kvadranten. Alltså det finns en triangel här med den här axlarna då. Bestämtalet b om triangel har arean 6 areaenheter, alltså basen gånger höjden dividerat med 2, det ska vara 6. Det var den de vill. Men det är svårt att se just nu. Vad tänker jag göra är att jag ska omvandla den här till k-form så att ni ser. Så vi tar en blå kanske den här gången. Så omvandlar jag den. Så 1,5. X plus by minus 6 är lika med 0. Så här är jag plus 6 där minus 1,5x där minus 1,5x där plus 6. Så här är jag by är lika med negativ 1,5x plus 6. Vad säger den? Om jag har 6 areaenheter, alltså basen, multiplicerar med höjden, dividerat med 2, är lika med 6. Det betyder att basen multiplicerar med höjden, jag måste säga 12. Så det finns två möjligheter. Antingen ni har möjlighet att göra det 4 och 3. Så. Alltså 4 och 3. Eller, ska ta en annan penna. 3 och 4. Så, de två möjligheterna vi har. Och vi ska tänka igenom, ni får pausa gärna, hur ni skulle göra det. Och då, om man tänker så här, att i den här punkten så har vi, jag kanske kan skriva det, 4 och 0. Och den punkten är 0 och 3. Tar man k-värde på den, k-värde på den, alltså från 0 till 3. Eller 3 till 0, det spelar ingen roll. Så 3. Och sen 0 till 4, det är negativ 4 då. Det här är det k-värde för den här ska det vara. Så om jag dividerar den här med b. Så jag skulle ha y är lika med negativ 1,5 xb plus 6 dividerat med b. Och då den här delen kanske ni ser inte. Jag tar en mindre ljusare. Den här delen, alltså bara den här delen. Det är också k som är lika med 3, negativ 3 fjärdedelar. Så om vi kan göra en ekvation så kanske vi kan lösa den. Så tar rätt. Så har vi här med då negativ dk fjärdedelar. Det är negativ 3 fjärdedelar är lika med negativ 1,5 dividerat med b.
Och då räknar man den här ekvationen, alltså b gånger rvb där, gånger rvb också här. Oj, det är väldigt snett nu. Så har vi, den här blir 1. Så har vi negativ 3b. Och sen multiplicerar vi med 4 där. Med 4 där. Och då har vi negativ 6. Då har vi b. Måste vara 2. Där är 2. Så har vi den här funktionen med b är lika med 2, så y är lika med negativ 1,5 dividerat med 2 är 3 fjärdedelar egentligen, 0,75 x plus 6 dividerat, det ska vara 3, 6 dividerat med 2. Om man sätter in den i miniräknaren då, grafen, ska visa till er. Som ni ser nu, jag har ritat grafen här. 0,75, negativ 0,75, x plus 3. Om jag får den här 3 och jag får den här 4, så har jag gjort att min b är lika med 2. Alltså b är lika med 2. Ska vi titta på den genom att trycka G-solve, alltså F5. Och då tar jag root, och det är F1. Så får jag den här punkten redan. Och det är det bra. Och den andra punkten, så G-solve igen, F5. Och Y-intercept, den här skulle jag ta. Och det är F4. Och då får jag 0 och 3. Och det funkar ju med den där blåa. Och vi ska titta på den där gröna om det funkar också. Är jag förberett? Ska vi titta på den där gröna då? Så tar vi en annan färg. Tar den här. Den här punkten. Här. Vi skriver 0 och 4 istället. Den här punkten har 3 och 0. Ska vi göra exakt samma där? Att k-värdet på detta är, om vi börjar här nu då, y-värde, så negativ 4, 0 minus 4 är negativ 4. Sen 3 minus 0 är 3. Då är det k-värdet till det. Som jag skulle lika med negativ 1,5 dividerat med b. Exakt samma som vi har gjort med det första. Där som vi har gjort här. Då har vi negativ 4 gånger negativ 4, eller b gånger negativ 4, alltså multiplicera med b där. Multiplicerar med b där. Så har vi negativ 4b. Tredjedelar är lika med negativ 1,5. Sen multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Har vi negativ 4b. Är lika med negativ 4,5. Så har vi negativ 4 och dividerat också med negativ 4 där. Så har vi positiv b nu då, och det också blir positiv. Det här, 4,5, det är samma sak som halvor. Och så har vi 4 där. Så det är egentligen positiv 9 åttondelar egentligen det där. Så är det b. Och då vill jag att vi ska använda den här nu då. Alltså negativ
1,5 dividerat med 9 åttondelar. Det här 1,5 är samma sak som negativ 3 halvor och sen dividera med 9 åttondelar. Och sen som ni har lärt er så byter man den så blir man negativ. Så blir man multiplikation. Multiplicerar med 8 niondelar. Den här blir 4. Den här blir 1. Den här blir 3 om vi förkortar med 3 och den här blir 1. Så har vi 4 tredjedelar. Negativ 4 tredjedelar. Förlåt, jag har inte negativ där. Negativ 4 tredjedelar. Alltså den här delen. Och 6b. Kanske jag måste göra ett linje där. Det är samma sak som 6 gånger 8 niondelar. Exakt samma som vi har gjort med den här. Och förkortar man med 3 så har vi 3. Förkortar man med 3 så har vi 2. Så 2 gånger 8 är 16 tredjedelar. Så skulle se funktionen för den här. Den här grönan. Funktionen för den skulle se ut så här. Y är lika med negativ 4 tredjedelar x plus 16 tredjedelar. Och jag ska visa till er att det skulle inte funka om jag tar den här igen då och förbereder jag lite stund. Då har jag förberett nu då den här delen. Jag hoppas att jag kan göra det så att jag kan flytta dem lite annat där. Så. Då har jag gjort den. Här är den. Så. Är det min? Då har jag skrivit där. Skulle vilja göra en gissel på den. Och jag skulle titta på root. Och då är det 4 root på den här. Inte 3. Och där redan är det fel. Så 4 gånger. Och sen tittar vi på gissel. Y-intercept. Och det istället är 5,33. Så 5,33 gånger 4 är det 20 redan dividerat med 2. Det är mer än 10. Så det funkar inte. Den här chansen. Andra alternativet. Det är bara den som funkar. Är det här alternativet. Och som vi har räknat. Då är det B är lika med 2. Det är lite komplicerat. I er bok står så här. Jag läser. Ledtråd. Triangelns bas är 4. Och höjden är 6 delat på B. Ja. Vad säger man med det? Det är inte så mycket. Men ni måste testa de två alternativ. För att få verkligen förstå. Att det bara är ett alternativ som funkar. Alltså den här med blåa då. 4 basen och 3 är höjden.